Då ska vi iväg på vår andra resa. En kort trip till Osby-trakterna idag. Med Elliot som vi har bakom oss. Igår fick han en ny skyddsplåt på huven. Den är både vacker och den ska ta stenskott. Tänkte vi ta en snabb runda och kika också hur vår husbil ser ut nu. Efter att ha haft den i 10 dagar. En dörrmatta, köpte en Ikea häromdagen. Inga större förändringar där framme givetvis. Vi har ju skaffat en duk på bordet. Lite matchande kuddar. I köket har vi skaffat oss en Ikea-bricka. Den kända brickan som man kan snurra. Lite antiklid under så blir det helt perfekt där. Kaffekokare så vi kan köra när vi har 220 volt. Annars kör vi givetvis med gaspis. Och in i vårt sovrum har vi skaffat lite nya kuddar också. Så ser det lite mysigare ut här inne. Det börjar bli lite himmel. Ja, vägar att lasta lite måste. Då har vi tänkt att vi drar iväg mot Osby. Framme vid ställplatsen. Vad heter stället här nu igen? Denna rumsgård. 150 kronor per dygn med ström. Och första gången vi tar plocka fram markis, möbler. Och vi har plockat fram hustru och kompis också. 27 grader varmt så svitten den rinner för pannan redan. Och här, strömkabeln räckte precis, men det räcker. Och möblemanget ska fram. Här har vi snillen spekulerar. Och efter 12 timmars arbete lyckades sällskapet bygga upp möbler. Eller 12 minuter menar jag. Och då man var en kall öl. Trevliga omgivningar. Mitt ute i ingenstans. Här födde man ut myggor. Blir man lite trött så är han i hängmatta. Detta här är natur. Jag läste om det på Wikipedia. Det finns alltså i verkligheten. Här borta har vi gården, djur, restaurang, butik. Det ska vi nu undersöka. Servering. Lunchbuffé ska de tydligen ha här. Avstånd mellan borden i alla fall. Så corona ska inte få sprida sig här. Och den lilla djurparken. Med några konstiga hundar. Och jättestora duvor med långa ben. Jag är ornitolog, jag ser skillnad på fåglarna. Åh, kommer någon här. Den trevliga butiken finns det en hel del intressant att köpa. Korvar av alla de sorter. Lokal producerad. Rökt tupp. Lite grönsaker. Must av olika sorter. Saft, senap. Och mycket grekiskt. Oliver, tapenad, olivolja. Ett
paradis för barn och barnfamiljer. Men även för oss som är vuxna barn själva. Bastustuga. Och Helge Å. Här ska man kunna göra både kanot, roddbåt och någon sorts flott. En badtunna som man kan beställa ett bad i. Och bredvid ligger en bastu. Vill man ta en tupplur finns det förutsättningar för det också. Den här lilla dammen som lär om det är en mygg här om ett par timmar. Nu är jag ut här i vildmarken. Oj, oj, oj. Ja, här är verkligen fuktigt. Så här lär nog bli en del myggar till kvällen. Aha, det var detta den där stigen leder till. En stycken bänk. Thank you.